Unga Turs officiella förslag till skuggutredningen 2008. Kulturlumpen. Här på Orionteatern i Stockholm läste idag skådespelare upp förslag på hur svensk kulturpolitik ska bli bättre. Förslagen kommer från kulturarbetare runt om i landet och projektet kallas Skuggutredningen. Ett alternativ till regeringens kulturutredning. Vi kikade in i logen när skådespelarna läste in sig på texterna. Vi har fått lite texter från helt olika sorters människor som brinner för kulturen. Vad är det som inte funkar i Kultursverige idag? Vi behöver mer stöd och plats, kan man säga. När allting effektiviseras så är det svårt att effektivisera människor. Det är ju samma sak inom kulturen som inom vården eller alla människobaserade grejer man håller på med. Mm. Det går inte att effektivisera mer. Det funkar inte, det blir ingenting. Det stupar. Det blir inte ens en tummetott. Jag ska framföra en text av Teppas Fågelberg som har skrivit ner några ord om dessa onödiga kulturarbetare. Så att det är en av de här kritiska texterna. Varför behövs kulturarbetare då? Kultur, alltså ett samhälle utan kultur är ju ett dött och värdelöst samhälle. Skådespelarna här läser alltså upp andras förslag och det är vitt skilda idéer. Från kulturlumpen till att kyrklig textilkonst ska lyftas fram. När beskrevs senast en liturgisk textil i en tv-gudstjänst, även om textilen syntes på bild? TV-intervjuer sker ofta framför en väcktextil eller stor målning. Vad tycker du själv behövs säga om kulturpolitiken idag? Den är väldigt viktig. Och att den behöver mera pengar. Och att televisionsprogrammen borde vara bättre, till exempel. Varför är det viktigt med bra kultur? Därför att det gör människor intresserade av annat än sig själva.